Hej och välkomna till säsongsavslutningen av entreprenörsprogrammet Rosmöter. Ikväll så gästas jag av superentreprenören Peter Settman. Peter Settman är en av våra mest folkkära och rutinerade programledare. Han blev Ronny med hela svenska folket i tv-serien Ronny och Ragge och startade sitt första produktionsbolag vid 18 års ålder. 2 år senare grundade han Baluba som bland annat gett oss Dansbandskampen och Sommarkrysset. Välkommen Peter Settman. Välkommen Peter Settman. Tack så mycket. Du, alla i Sverige känner ju dig som en stor komiker. Mm. Och egentligen är du ju en superentreprenör. Du startade ditt första bolag när du var 18 år. Ja. Berätta. Det var i... Då tyckte jag inte att det var något konstigt. Eller egentligen tycker jag inte nu heller. Eftersom jag har levt med mig själv så länge så jag vet vad jag har för drivkrafter. Men jag tror att... Jag är ju uppvuxen med min mamma som drev en firma och hon var importör. Hon tillsammans med en kollega till henne drev ett litet bolag som importerade gruvtruckar till Sverige. Det är en väldigt nischad produkt. Det är typ så här, när man ska bygga en tunnelbanetunnel så behövs det en viss typ av maskiner. Och din mamma drev det här bolaget? Ja, det var lite surrealistiskt men hon drev det där och ibland var det så. Jag är uppvuxen, det var inte så där att det var... en superframgångsrik rörelse, för så mycket tunnlar byggs inte i Sverige, utan det var så här, vissa år gick det bättre och då kommer jag ihåg, då fick vi åka till Benidorm i 2 veckor. Mm. Vissa år, det blir ingen semester. Mm. Det tror jag hade med mig någon slags hur livet var, vilket gjorde att när jag kom... Jävligt vettig bild av entreprenörskap. Ja, men på riktigt, ja, faktiskt. Och då hade jag inte definierat det, och min mamma är ingen superentreprenör på något sätt, utan mer hårt arbetande och ordning och reda, och det gjorde att när jag efter plugget och jag hade jobbat som bartender ett tag kände så här att jag skulle behöva en verksamhet för att jag jobbade som frilansande konferensier. Jag invigde köpcentrum och sånt där. Alltså jag verkligen så här, hur gammal var du då? Jag var typ 18. Typ så här, och gick på ungdomsskolan. Ja men du vet, jag gjorde så här, hej allihopa. Fick 400 spänn för att hålla igång barngruppen i Sätra centrum typ. Bra jobbat. Då behövde jag fakturera. Mm. Och då så startade jag den här verksamheten och för mig var inte det var inget stort språng att dra igång en egen låda. Mm. Eftersom jag tror att jag var en sån så här, går det bra så går det bra. Så för mig var det aldrig läskigt att starta något eget. Vad var det som drev dig att göra det här? Till en början handlade det nog väldigt mycket om att jag hade en starkt uttalad idé om att bli skådespelare. Det var så här, en stark, det var verkligen ett beslut jag hade tagit ganska tidigt i livet. Mm. Och var inte påhejad hemifrån. Min mamma var mycket mer konservativ och ville att jag skulle plugga data som var något nytt då. Data är väl bra, Peter? Det förstod inte jag. Jag ville bli Max von Sydow och jobbade i den riktningen. Men allt eftersom jag liksom närmade mig målet. Jag gick teatergymnasium och sen en slags förberedelse för scenskolan. Så blev jag varse att jag märker att jag inte bara, om jag säger så här, jag vill inte bara vara leran, jag vill också knåda den. Okay. Det vill säga att jag såg inte mig själv längre bara som enbart en skådespelare, utan jag började intressera mig för hela produktionen. Okay. Och det märkte jag i plugget, att jag var lika intresserad av helheten. Hela processen, inte bara stå framför kameran eller på scenen. Nej, exakt så. Men skådespeleriet, pengar då, hur viktigt är det? Eller du har tjänat en bra slant. Mm. Det är klart att det är viktigt, det är skönt, du kan säga fuck off till vem du vill. Men då, när du var 18 år? Ja, då var det nog inte så här. Jag tror att jag, det där får väl bli... Det ska ju egentligen andra säga, men min bild av mig själv och om jag kokar ner vad allting handlar om så är inte den enskilda kronan viktig för mig. Och det kan nog vara uppriktigt säga, det märker jag på mina beslut jag har tagit genom livet. Alltså det är inte pengarna i sig, det är inte idén om att jag ska bli förmögen som har varit drivkraften. Men någonting som är väldigt viktigt och har varit det för mig är att om vi gör något bra för någon annan, om vi levererar en nytta på ett eller annat sätt, då är det viktigt att vi kan ta betalt och att vi på något sätt faktiskt får betalt för det värde som jag själv eller vi då, det här företaget, har levererat. Men jag är lite inne och jag på gillar det här. Inte dåliga affärer. Alltså jag gillar inte att man, om man gör en dålig affär. Det blir inte uthålligt. Jag känner igen mig själv lite i dig faktiskt. Mm.
Mitt blonda hår, tänker ja, du? Precis. Ja, precis. Ja. Ja. Men jo, det handlar lite om det här med ensamstående mamma. Man får, man får ta hand om sin egen, fixa sin egen tillvaro. Ska det hända någonting får man göra det själv. Ja. Och för mig var pengar en viktig drivkraft när jag var i den, fortfarande, men särskilt då. Liksom. Om man skulle åka iväg på en skidresa, då fick jag fixa det själv. Ja. Hur var det för dig? Liksom, fick du mycket hjälp? Ja, nej. Jag har fått väldigt mycket stöttning hemifrån. Min morsa har hjälpt mig, men med de medel hon kunde. Det fanns inget grundkapital, det fanns liksom ingen förmögenhet att starta med. Utan allting har varit, man måste börja jobba, man måste ta tag i det. Och det har jag fått med, jag har liksom fått det med mig, och jag har fått med mig ett jävla support hemifrån. Att bestäm dig och genomför. Och någon slags mental uppbackning. Och som mammor ibland kan vara, och min mamma i synnerhet, så här, tror på mig. Mm. Nej, men du har alltid vetat att det funnits där, men även du har fått göra allting själv ungefär. Är det så? Ja, det kan man väl säga. Alltså, jag kommer inte från en familj med mycket pengar. Absolut inte, skulle jag säga, utan snarare tvärtom. Så, men det som har varit en stark drivkraft hos mig, det är ju, och det märker jag så här, när det är lite motvind, då blir jag lite mer taggad. Mm. När någonting inte har gjorts tidigare, då blir jag mer intresserad. Bra. Så att jag tror att jag är bra att ha som ett hangaround om man ska bryta lite ny mark. Om det blåser snålt. Så. Ja, lite så faktiskt. Jag är billig i drift. Jag äter inte så jävla mycket, jag behöver inte så mycket sömn. Nej. Och jag är ganska positiv som person. Och det är ju bra egenskaper om man är runt 18, 19, 20 bast. Mm. Och gillar att se möjligheter. Det tror jag har varit mina bra grejer. Jag har ju inte liksom någon skola i grunden. Utan man ingen scenskola? Jag började jobba tidigt. Jag började fakturera tidigt. Och det är det som har liksom byggt verksamheten. Det är väl nästan det roligaste med att driva eget, att fakturera. Ja, fakturerandet i början. Fakturera och göra sina första visitkort. Man ska inte underskatta värdet av att få skicka in, och så säger de så här: ska det stå verkställande direktör? Ja, det ska du göra. Och så ser de på någon som är tre äpplen hög och fortfarande har moppefjun här. Ja, det är jag som är vd. Men du, hur viktigt var det och är att göra din mamma stolt? Är det en drivkraft? Känner du så här att du är glad över att hon är stolt över dig? Ja, det är en intressant fråga. Det är nog... ja, jag tror att det är viktigt. Jag tror att det är viktigt för mig att få någon slags bekräftelse på att man gör rätt. Att man har, det där var smart tänkt, eller att det där var rätt angreppssätt. Var bra gjort. Kvalitet är viktigt för mig. Mm. Alltså någonstans i leveransen. Och det måste ju ändå hänga tillbaka på att man har teamat ihop med sin mamma. Nej, men du kanske har sett henne i gruvbolaget, att när hon gör det så är det gediget och bra. Ja, men så har det varit. Liksom, alltså uttrycket så här, med slarv kommer man ingenstans. Nej. Det ligger lite för mig. Sådär. Jag kunde bli väckt när jag var liten, mitt i natten, av att min mamma sa så här: du, gubben, vakna. Då var det ju ett äventyr. Vi måste åka iväg, för att någonting har gått sönder. Och då minns jag såklart hur jag vet inte exakt hur gammal jag var, men jag var liten. Mm. Och så bara ner till, i en gruva, bokstavligt talat, när de skulle bygga ut mot Huvudsta, tunnelbanelinjen. Då bara åka ner med någon, i en undre värld. Mitt i natten, hur gammal var du? Ja, jag kan vara det. Under 10. Eller runt 10 kanske. Som en gummistövlar som var så här stora. Så traskar jag omkring med min morsa. För då hade någonting pajat. Och då kan man ju tänka sig vad det kostar ifall bygget ligger nere. Och då fick hon hoppa in. Även om hon egentligen inte skötte service, så var det något som gjorde att hon behövde åka in. Du blev skådespelare. Ronny och Ragge, en dundersuccé i hela Sverige. Och fortfarande så får du väl höra det, förmodar jag. Ja. Sen så ledde det dig på något sätt in i att starta Baluba Television, som blev en stor framgång. Hur gick den processen till? Ja, det var nog egentligen så att vi... det här bolaget som jag hade, som jag hade startat tidigare, och som till en början bara var ett bolag som man fakturerade sina egna tjänster i. Mm. Det hängde ju liksom med. Så när vi drog igång barnprogram som sen ledde till Ronny och Ragge, då var det ganska naturligt att vi jobbade genom bolaget. Och en viktig faktor, det var att på TV, SVT vid den här tidpunkten, det här i början på 90-talet, då såg inte TV-marknaden ut som den gör idag. Det fanns inte så många produktionsbolag. Strix tror jag hade startats i relation till TV3. Och några andra, men inte så många andra. Mm. Och då insåg jag att, och det sa de till och med på SVT, att fan, ni är för krångliga att göra med. För vi har massa fackliga regler att ta hänsyn till. Vi har massa väldigt liksom, rigida
regler för hur tv ska gå till. Och ni bara stökar till i vår värld. För jag vill ju göra tv hela tiden. Jag fattade inte, vadå? Varför kan vi inte göra så här? Det, du vet, man skulle ansöka och boka allt vad det var. Massa regler. Så att enklast för oss var att ta in produktionen, Ronny Ragge eller allt det där vi gjorde, in i då det som var, som blev Baloba. Just det. Och leverera en färdig tejp i stort sett, eller färdigt program. Och det betyder ju inte att vi genade och tog massa... Vi bara gjorde det på ett smidigare och mer kostnadseffektivt sätt. Och det är ju det som är entreprenörskap egentligen. Fast verkligen. Då tror jag inte jag hade uttalat det. Jag bara insåg, vi vill så jäkla gärna göra de här programmen. Och vi är beredda att satsa allt på det. Då kan vi ju inte låta en massa hinder stoppa oss. Nej, precis. Och samtidigt ville tv ha det vi kunde producera. Nej, men det är väl lite som när du startade ett bolag när du var 18 år. Det är bara led in i det. Ja, det var faktiskt så. Du, nu ska vi ta en liten kort paus. Okej, okay, naturligt. Stanna kvar, för vi kommer att prata mer om Baloba och när Peter sålde det här bolaget för en jäkla massa miljoner.